Vi måste stoppa spelmästaren från att sprida fake news i vår nya bok Jimmy och Tommy, resan till interversum. Klicka för att öppna, står det. Okej, vi provar. Vad händer då? Oh, då målar vi den här väggen så vi kommer igenom. Okej, coolt. Ta upp den första färgen. Den första färgen verkar vara röd. Oh, då blir allt rött. Okej, vad står det här? Där är vi gömda, där är vi döda och där är vi också döda. Okej. Så det verkar som att man kan stå mot, om vi är helröd nu, för våra färg just nu är röd, mina vänner. Om vi står mot en röd vägg, då gömmer vi oss. Jag vet inte riktigt vad vi gömmer oss för. Så, vårt mål nu är att försöka hitta totalt 13 stycken färgburkar som ska finnas gömda här i labbet. Okej, jag tror jag vet vad vi gömmer oss för. Funkar det här nu? Såg ni där borta? Alltså på riktigt, vad var det där? Jag ska gå fram och kolla lite grann. Ursäkta mig, jag är den lokala målaren. Jag har kommit hit för att måla väggarna, just det. Skulle du kunna berätta för mig vart... vänta, han försvann. Vart målarburkarna finns? Oh, det verkar lugnt. Okej. Och här ser ni att man kan gå in här, men vi behöver gul färg då. Och vi har bara röd. Vi har bara röd färg på oss. Vi behöver hitta en röd dörr då. Och vi behöver även hitta en ny pensel. Oh, där har vi en pensel! Så då hittar vi den första av totalt 13 penslar. Och mitt mål är att klara av hela spelet. Eller så kommer vi bli ofade. Okej, där har vi någon. Han såg mig inte. Tror jag. Okej, bra. Vi går hitåt. Ser ni? Det blir färgespår från hans fötter också. Det är jätteläskigt. Okej, vi springer hitåt. Det här var inte så bra. Oh, är det här en trapp? Se att du kan gå upp på trappen. What? Men vänta, det här är inte positiva nyheter. Han är där nere, ser ni? Men här inne är det allting svart. Och oh, nej, han kommer där bakom mig, va? Jag har ingenstans att gömma mig just nu. Oh. Men kolla här, ser ni? Det där måste vara en ledtråd nu. Nu måste vi vara smarta, mina vänner. Var det där så lätt? Vi måste vara smarta nu, mina vänner. Jag antar att vi... Okej, vi ska följa den där på något vis. Vi provar att gå hitåt. Okej. Vi kan hoppa ner här. Boom. Enkelt. Åh, där kommer den rackabajsaren igen! Titta på det där! Åh, han är snabb också! Har vi något rött här? Rött. Okej, ingen rött. Vi går upp hitåt. Oh my god! Så nära det där var! Men då vet han... Vi vet att han är där nu. Så då kan vi gå hitåt. Okej, bra. Oh, där har vi en till färg. Eller en pensel, rättare sagt. Och jag tror faktiskt... Vänta. Mamma! Okej, vi går in hit. Jag gör mig här. Vart är den där rackabajsaren någonstans? Och han sprang förbi där. Bra. Får kolla in det här, mina vänner. Jag tror att... Exakt, vi kan färga den här nu. För det där är en röd dörr. Då kommer vi in i den röda dörren. Och då tror jag att vi kan ta... vad är det här? En skruvmejsel. Det ser ut som att det kan öppna ett ventilationssystem. Men frågan är... jag fattar. Där inne kan ni se att den lila färgburken ligger. Den måste vi ha. Men vi måste försöka hitta ett ventilationssystem. För att med skruvdragaren, eller med skruvmejseln, så ska vi alltså kunna öppna upp den på något vis. Åh, en pensel till! Tack för det! Men vi behöver fortfarande försöka hitta den där rackarns ventilationssystemet. Alltså, är det här det? Nej, det där är bara lampor. Åh, en pensel till! Tack för den! Fem av... Har vi något rött? Rött! Jag ser ingen rött! Är det där rött? Vänta nu, vi har ingen färg alls kommit på! Säker zon! Okej, vi kan gå in här, verkligen. Det slog mig nu att vi inte har någon färg eftersom att vi håller skruvmejseln. Det är vårt nästa uppdrag. Då betyder det att inte vi kan gömma oss mot någon färg alls. Oh my god! Okej. Där har vi hittat... Alltså, vi har hittat snart hälften av alla penslar. Bra jobbat! Oh, här måste ventilationssystemet vara. Woo! Vi gick in där! Skojar med mig? Men vad är det som händer nu? Ska jag ut där? Oh, det är en dörr här. Ska vi gå in i den? Det är jag tog... Oh, det är en obby. Okej, det borde inte vara så svårt. Oh my god. Okej, den här obben är lite knepig. Okej. Det går bra. Jag antar att vi ska sluta på den här obben för att... Få någonting. Oh, där har vi det! Vi har nästa pensel och vi har även nästa färgburk. Så nu kan vi öppna upp dörrar som är orangea. Oh, kom ihåg här. Om vi hittar en blå färgburk, då kan vi gå in här. Men nu ska vi hitta en orangea väggar. Och så kan vi gömma oss mot orangea väggar. Just det, sådär. Borde gå i alla fall. Okej, din rackar bajsare, sluta jaga mig i den här orange. Jag hoppas ni är det. Alltså, han är inte särskilt smart, den här rackaren. Han borde ju se att jag står här, men det gjorde han inte tydligen.
Åh, nej, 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 han är efter mig. Sluta upp med det där. Jag vill bara hitta en orange dörr. Ska det vara så mycket begärt? Här har vi den lila dörren i alla fall, men det hjälper oss inte just nu. Men vi försöker komma ihåg att den är där. Och här kan du se, när vi har hittat alla 13 penslar, det är då vi kan gå ut genom den här dörren, tror jag. Men vi har en bit kvar. Det är en sak som är säkert. Ursäkta mig, jagar du mig? Jag skulle uppskatta om du slutade jaga mig. Jag gillar inte när folk vill uffa mig. Tack. Han verkar lyssna på mig. Det var ju snällt. Bada bing, bada boom. Och där har vi den orangea väggen. Eller den orangea dörren. Och då har vi faktiskt en gula. Det är min favoritfärg. Ursäkta, kan du gå härifrån? Det är lilla lus. Just det. Lus är det. Så vi är gul färg nu. Och då ska vi försöka hitta den gula dörren. Och alltså, har inte vi sprungit förbi den? Det känns som det. Där har vi en grön i alla fall. Jag lät som en hund. Där har vi gula. Okej, öppna upp den. Öppna upp den. Vänta vad nu. Vad ska vi göra nu? Okej, vi behöver en såg för att öppna upp den. Och sen har vi en dörr här. Okej, vi går in genom den här dörren. Boom. Okej. Det verkar vara en... Oh my god, det här är jättekonstigt. Vi ska försöka klara av den här obben också, antar jag. För att komma till någonting. Vart ska vi? Vad är det? Va? Åh, vi kanske ska uppåt. Ska vi klättra uppåt, tror ni? Är det det vi ska göra? Okej. Boom. Alltså, det här spelet är så coolt. Jag tror inte jag kommer upp här förresten. Jag tror jag ser dörren. Den är där bakom. Okej, vi behöver bara ta oss dit nu. Kan vi gå på den här och sen hoppa över till den här sidan? Det här är lite läskigt, mina vänner. Okej, ni fattar nog inte hur läskigt det här är. För att om jag ramlar ner så är det ute med oss. Men vi klarade det. Och här har vi en till pensel. Vi har 8 av 13 nu. Och nu kan jag plocka upp den gröna färgen. Vad är det här? Okej, den där kan man låsa upp sen, verkar det som. Okej, då får komma ihåg det. Om vi hittar en nyckel så är den in hit förmodligen. Men då ska vi försöka hitta den gröna. Den gröna väggen. Och en såg. Kanske om vi hittar den gröna väggen. Kanske vi också hittar en såg. Nej, jag borde inte vara så glad än så länge. För att det här monstret verkar bli lite irriterat. När jag klarar av massa uppgifter här. Och där borta är den. Boom. Där har vi den gröna väggen. Monster kommer bakom oss. Det var nära. Vi ska se. Vi ska se här. Vad är det här för någonting? Måste jag vara så smart här? Nej. Okej, vi har hittat en ny färg i alla fall. En ny pensel och en ny färg. Det vi har nu är den blågröna. Den blågröna färgen. Och det verkar som att vi ska hitta en triangel. Ser ni det? Det verkar så. Men den blågröna... Alltså jag har typ inte sett den blågröna färgen överhuvudtaget. Eller vänta en sekund. Jag tror jag har det. Go, go, go. Jag tror jag vet, mina vänner. Wow! Okej, andra hållet. Nej, det var för nära. Okej, jag tror jag vet nu i alla fall vart det ska. Här har vi det. Ni minns att det gick in i ventilationstrumman och då fanns det en obbe här. Och den här obben har en dörr. Och den där dörren tror jag är blågrön. Jag är inte riktigt säker, men jag tror det i alla fall. Vi ska bara försöka klara av obben. Okej, ta det lugnt du. Ta det väldigt lugnt. Vi kan faktiskt gå in i den. Ser du? Blågrön står det! Okej, vad kommer vi få där nu? Boom. Kom igen. Vi får... Vi fick triangeln! Eller trekanten! Ser ni det? Jag håller i den nu. Det vi behöver göra nu är att springa tillbaks där det nu var. Vart det nu var jag. och försöka att inte bli ofade. Kom ihåg det, vi har ingen färg så vi kan gömma oss från monstret nu. Så att vi måste vara smarta och försiktiga. Jag tror jag börjar lära mig den här kartan nu. Alltså allt är bara en stor labyrint, men okej. Men jag tror jag har hyfsat bra koll på vart jag ska. Kan du gå åt andra hållet? Nej, jag kan inte gömma mig någonstans. Så bra. Okej, vi blev av med den här rackaren i alla fall. Där har vi det. Då sätter vi dit den och då kan vi alltså öppna upp det här rummet. Och då har vi den blåa dörren. Och den blåa dörren har visat jättemånga gånger, eller hur? Men vart var den någonstans? Hallå, blåa dörren. Juhu. Hallå, vad gör du där? Han står bara och chillar där. Boom! Nej, det var lila, inte blå. Men jag förmår den blåa dörren var nära den lila. Eller minns jag fel nu? Nej, där är den ju! Okej, vi öppnar upp den och... vart ska vi nu? Vad är det där för någonting? Sågen! Vi vet båda vart vi ska använda sågen, eller hur? Och om jag inte tänker helt fel så tror jag att det är åt det här hållet. Okej! Här har vi faktiskt stället där vi ska använda sågen och en planka. Vänta en sekund nu. Vad hamnar vi nu någonstans? Nej, det är en ny obbe. Men vi håller alltså en planka nu, men jag kan inte minnas att vi har sett ett ställe där vi ska använda en planka.
Okej, okay. Men kanske man... Ja. Ska man använda ankan till att... Ankan, det är inte en anka vi ska gå på! Stackars anka i så fall! Men... Oh, vänta, vi kan ta upp den där också. Boom. Så nu har vi både en lila färg och en planka. Inte en anka. Okej. Okay. Den lila färgen vet vi i och för sig vart den är någonstans. Den såg vi ju förut. Oh, wow, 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 wow. Kom inte hit, kom inte hit! Bort med dig! Jag gillar inte såna som dig. Mm-hmm. Lila, vi har en lila! Och vi har också ett monster bakom oss! Skynda! Oh. Såja. Vänta, en stege upp. Kan det vara här vi kommer att använda plankan? Okej, okay. Coolt, coolt. Vad är det här för ställe? Ska vi in dit? Vad är det där för någonting? Oh, en till pensel! Vi behöver bara en pensel till! Där är så... Vänta, kan monster komma upp här? Nej, det verkar inte så. Okej, okay, vi ska nu lägga plankan här tror jag. Eller? Eller? Det gjorde vi! Okej, okay, vi har lagt plankan här så vi kommer över. Och då hittar vi en hammare. Och hammaren vet ju vi vad vi ska använda någonstans! Men vänta nu, jag ser små tassspår här under. Det betyder att monstret är under oss. Vi måste vara försiktiga. Så, vart hittar vi stället där vi ska använda hammaren? Okej, okej, okay, okay. Jag går hitåt. Ursäkta mig, du kan gå åt andra hållet. Jag har gått lite vilse bara. Du behöver inte bry dig om mig. Okej. Okej, okej, okej. Hitåt, hitåt, hitåt. Åh, säker zon. Perfekt. Vi går ut från det här stället. För jag tror att det måste vara här i närheten som vi ska använda hammaren. Är det här inne kanske? Nej, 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 nej. Goddag, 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 goddag. Hallå, hallå. Ursäkta mig. Kan du gå härifrån? Boom, helly, bang! Det är här nu vi behöver använda hammaren. Och då slår vi sönder glaset och då kan vi plocka upp den där. Och nu har vi färgen rosa. Alltså jag vet inte, jag tror det här kan vara den sista färgen, mina vänner. Det vi behöver göra är att hitta den rosa dörren. Och vart... Vart är den någonstans? Det är den eviga frågan i det här spelet. Oh! Jag hittade den typ på en gång. Nice doodle. Vi öppnar upp den då. Boom. Okej, okay, vi går ut här. Och då har vi nyckeln. Eller vänta nu. Vänta nu. Nyckeln. Det fanns ju ett ställe där vi behövde en nyckel. Kommer ni ihåg det? Men någonting säger mig... Du skrämde mig. Någonting säger mig att det också är det där stället där man såg hur många penslar man har hittat. Men ej, så måste det vara. Vi har inte hittat alla penslar än. Vi måste gå till det där rummet som krävde en nyckel. Där hittar vi den sista penseln. Då kan vi ta penseln och sen kan vi springa ut härifrån. Tommy, du har gjort det igen. Okej. Inte ta ut sängen i förskott nu. Vi har den här rackaren efter oss. Ursäkta mig. Jag har lite bråttom hitåt, så jag skulle jättegärna vilja att du lämnade mig i fred! Vi var säkra här inne. Jag tycker jag känner igen det här stället. Är det inte... Var det inte de här dörrarna? Det måste det vara. Eller, vänta. Eller, jo, eller nej, eller vänta, kanske. Eller var det den här dörren kanske? Jag vet att det var inne i en sån här svartvit värld. Alltså var det på toppen här? Eller var det i en annan svartvit värld? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Okej, jag provar att gå upp på toppen här igen. Nu hoppas jag verkligen det här kommer vara rätt. Du skojar med mig! Det var rätt tror jag. Jag hoppas att det är den här nyckeln nu som kommer passa in här. Ja, det var det! Och vi har nu hittat den sista biten! Eller den sista penseln! Så nu borde någonting ha öppnats här inne. Minns ni att vi har sett några gånger att det har varit en vägg där man ser hur många penslar vi har? Jag pratade om den tidigare. Det är den vi ska försöka leta upp. Jag tror att en hemlig dörr har öppnat upp där. Men vart rackars bananer är det någonstans? Inte här i alla fall. Men här är den! What? Den har öppnats upp och det blivit ett svartvitt rum här. Vad är det som händer nu? Wow! Skojar du med mig? Vad är det här för coolt ställe? Jag vet inte riktigt, är det en opp eller? Ska jag akta mig för någonting? What? Vänta, där framme är det någonting. Jag ser någonting där. Det verkar vara en stol eller ett bord med någonting. Med vit färg. Vit färg? Jag vet! Minns ni i början av spelet där den här safe zonen var? Det är dit vi ska gå tillbaks! För där finns en vit dörr! Jag undrade hela tiden varför den var vit, för jag har inte sett någon vit färg någonstans. Och vi är alldeles strax där, in i safe zonen. Alltså mina vänner, vi har inte blivit ufade en enda gång, det är så galet. Och här kan ni se att den vita dörren är... Okej, vi öppnar upp den nu. Boom, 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 boom. What? Vänta, vad händer nu? Vi verkar som att ha fyra dörrar att välja på. Jag vet inte vilken vi ska välja. Vi tar den där. Vi provar den. Boom. What? Vänta, den räknar ner. Varför räknar du ner? Vad är det som händer? Hallå? What? Ska vi gå fram till dig? Eller vad är det som händer? Exit står det här nu. Betyder det här att vi har klarat av spelet? Wow, vem var du? Det var läskigt. Vänta nu.
Den försvinner ju längre och längre bort. Jag kommer inte närmare. Vad är det här för påhitt? Ursäkta mig. Jo, men nu kommer den närmare. Nicey doodle, nicey doodle, nicey doodle. In på exit och boom! Vi lyckades, mina vänner. Vi lyckades klara av hela spelet. Det där var så rackarskul. Stort tack för att du kollade på den här videon. Ha det bra nu och bye bye!